3, 2, 1. Hallå, hallå och välkomna tillbaka till Team Biscuit Podcast. Vi har haft ett litet uppehåll, men nu är vi tillbaka. Jag är här, det är jag som är Matt Dogs, och vi sitter här med Sleep Mover. What och up? Nu är vi igång. Fantastiskt. Jag tänker att du lät lite som en så här tv-reporter. Ja, det var den bilden i huvudet jag fick lite. Ja, så här. Ja. Ja. Professionellt. Damn. Ja. Vi borde bara skaffa vår egna nyhetskanal. Ja. The TN Biscuit News. Nej, TNB TV. TNB TV. Det är fan ett bra ändå. Alltså, Ja. Jag tänker också att vi startar TN Biscuit Entertainment. Så har vi vår egna skyskrapa. Nej, vi kommer bli en så här media corporation. Ja, det jag har. Som så här kontrollerar hela världen och bara, ja, just tjänar det. Pengar på andra som jobbar åt oss. Vi kommer styra hela media. Vi kommer ta det från judarna. Vad? Vad fan? Åh, herregud. Ja, det smooth startar med lite lätt humor bara. Lite lätt. Nej, men ja, men jag tänker så här, vi kommer bara ha massa anställda. Vi kommer liksom inte göra någonting längre. Vi kommer bara sitta och tjäna pengar. Vi ska sitta och säga och ta den subscriber raten vi har nu, så kommer vi ju vara 70 innan vi hinner dit i alla fall, man. Men det är bra. Men det får lösa sig helt enkelt, tänker jag. Ja, jag känner det lite så. Ja, ska vi dra igång på det stående inslaget som vi måste skaffa ett intro till med något litet ljud eller någonting. Ja, jo. Ja, du fixar det då? Ja, just det. Vi kommer 2020. Ja, då. Det är lugnt. Men vad har du spelat sen sist? Tidigt. Ja, det är rätt länge, så du nog bara säga något. Ska jag nämna alla spel vi har kört sen dess? Nej, ta bara det som sticker ut. Okej. Du har något på det. Civ 5, Civ Rev och Halo Reach. Tillsammans med lite CS. Mm. Och du? Jaha, du har ingen ingång på det. Någon kommentar på något? Civ 5 har jag aldrig kört förut. Och det var roligt. Väldigt roligt. Jag var lite rädd, för jag trodde att... Jag har kört Civ Rev innan med dig. Mm. På Xboxen. Eftersom att det är det enda spel som finns till Xbox. Tydligen. Yeah. Men det är ju lite som en barnversion. Alltså... Eller alltså... Inte en barnversion, men det är liksom... Det är förenklat. Det är lite lättare. Mm, precis. Så jag trodde liksom Civ 5, det skulle vara så jättemycket att lära sig och grejer. Men jag vet inte, jag körde ingen tutorial eller någonting. Jag bara startade liksom, och så valde jag att... jag hade inte spelat Civ 5 innan bara. Så jag kunde jag liksom spelet efter några timmar bara. Och då låter det som jättemycket, men det är inte så mycket i Civ. Det är liksom Civ en timme, det är... Jo, det är 6 timmars matcher brukar det vara ungefär. I Civ Rev minst. Så är det ungefär 6 timmar. Jag tror det är mer i Civ 5, för jag har kört en match och den har varit i typ 16 timmar. Den är... Ja. jag vinner, men den är lång. Och du då? Vad har du kört? Jo, vet du, här i helgen börjar vi på att köra Reach. Sa till även dig att komma med, men det gjorde du inte. Nej, jag var hos en kompis och sov över. Vi fick Erik att köpa Reach. Han hade inte kört innan. Och sen dagen efter så såg jag han sitta och spela det själv, så jag tror nog han gillade.
Det är ett bra spel. Ja, så jag tror nog nästan vi kommer börja köra det som lite primary. Oh! Tror jag nog. För jag... Kör ni på One då, eller kör ni på 360? Vi kör på One. Jag För... alltså... Jag vet Bara inte. man vänjer sig vid 30 fps så är det bara att köra på alltså. Jo, visst, men jag vet inte, One funkar dåligt med Reach för mig. Den kraschar och den håller på... Det blir inte alltid start och grejer, så... Efter att jag gjorde in den så, eller stoppade i skivan, så startade den inte där. Så gjorde jag en dansk reset. Och sen behövde jag reboota hela Xboxen, så det... Ja, det är bra. Ja, men sen funkar allt. Ja, men jag funderar på om det kanske blir bättre om man köper den via Export Store och så Jo, det kan spelar det den nog via vara. så. För Jo. One gillar inte skivor direkt. Nej, och plus att det är mycket skönare att inte ha skivor också. Ja, jag känner lite så. Eller... Jag tycker det där är konstigt. Jag gillar lite att ha skivorna. Men det är ju för att det ser så snyggt ut på hyllan när man har Ja. alla från en spelserie och så ställer man dem i ordning. Och... Ja, precis. Som min FIFA-samling. Efter FIFA 14 tar ju det bara stopp där. Det är lite sorgligt. Ja. Men det är en annan sak. Det är så här. Det är väldigt mycket. Har du tänkt på det att boxart, du vet, den här bilden som är på varje spelskiva. Har du tänkt på hur tråkig den har blivit? Ja, men det är delar för att det inte spelar lika stor roll längre. Jo, In visst, innan, innan, men... innan så kunde man ju sälja spel lite bara på omslaget, som man säger, när man gick in på GameStop och det. Så Jo. såg man ett spel med ett asfräckt omslag. Jo, precis, men Så det känns så sålde här... det spel liksom. Jo, men precis, men när man kollar på spel nu som typ Overwatch eller någonting så är det bara någon karaktär som de har tryckt fast och så är det... Ja, men nu Och då är det bara... kollar man ju på 200 reviews och skit innan man köper ett spel liksom. Jo, visst, men det känns så här... Jag vet inte, jag tycker det är lite synd. Jo, så sett. Jag gillar lite de här gamla spelen som har cool boxart. Och inte bara Ja. någon stor karaktär som står över hela. Men samtidigt så är det ju som jag sa att det Jo, spelar visst. inte lika stor roll, det finns inte lika mycket anledning att lägga lika mycket pengar på det längre. Ja, nej, det är väl klart. Men ändå, alltså. Jag tänker så här. Om jag skulle ha ett spel och jag vill ha någon speciell boxart så skulle jag göra spel. Den här bilden i någon konstig färg så att den sticker ut. Jo, Så när man så. är i Export Store eller PlayStation Store eller Steam eller vad man än är. Och så bläddrar man förbi och så bara ser man en som är helt röd eller helt gul. Man blir bara, oh, vad är det där för någonting? Jag skulle vara vad är det? Nej. Nej. Men det är så här. Jag vet inte. Ja. Fortsätt, fortsätt. Du var på vad du hade spelat. Ja, jag har även köpt Forza 6 Motorsport eftersom att jag har nästan klarat ut hela Forza Horizon och den var på 70% rea med Games with Gold där, så då fick jag den stora Premium Edition för billigare än vad spelet egentligen kostade. Så första dagen har jag redan en Bugatti Veyron, en Ferrari LaFerrari och en Koenigsegg. Det går bra. Det är bra. Bra att det går bra. Ja, det är bara... Det känns svårare än Horizon i alla fall, men jag är inte helt säker. Är det fortfarande så här öppen värld och grejer, eller är det bara Nej. races? Det är racerna, så är det en meny mer. Du bläddrar Ja. mellan. Det är ju både bra och dåligt. Det dåliga är att man får inte testa bilarna på samma sätt. Ja, nej. Men det går ju snabbare att se vilka races du har kvar. Om man säger så, på Horizon. Nu åker jag ju mest bara runt och letar efter dem jag inte har gjort riktigt.
Men det är lite så här. Jag gillar ju lite Forza Horizon för då kan man, ja, man köra runt i bilarna bara, och bara det är roligt liksom. Se på miljön och så. Men jag vet inte, men jag är ingen så här riktig bilkille heller. Nej, men det är jag egentligen inte. Det var bara på Black Friday så köpte jag ju Forza Horizon för det var billigt. Ja. Och sen det bara fastnade, det blev jätte addiktivt eller vad man ska säga. Jag kunde inte bara sluta spela det. Och sen det. Jag brukar inte hålla på med bilar och grejer. Jag har inte en aning om hur en motor funkar. Som när mina kompisar pratar på det. Jag är så jävla offside så det inte finns. Men Men. även har ju din även jobbar ju din farsa med sånt. Ja, det kan väl vara lite det anledningen till att jag inte håller på med Du tänker så. Ja. det. Ja. Jo, men det var ju helt meningslös övning kör man om då han skulle förklara vilka grejer det han har varit med och gjort. Ja. Ja. Nej. Jag får. Det har aldrig heller varit mina kvaliteter med, vad heter det, med verktyg och skit. Det går inte ihop. Det går inte ihop. Och därför har alla bilar blivit lite annat, men bilspel, toppen. Bilspel är bra. Ja. Det har Ja. jag aldrig tyckt innan. Jag minns när man har suttit med kompisar och när man skulle välja split screen. Vad som helst, bara inte bilspel. Ja, jag håller med. Bilspel och FIFA. Men nu, tummen upp. FIFA kan man spela. Det kan man alltid spela. Ja, om du säger så. Ja. Ja, jag försöker tänka om jag hade något mer intressant. Men jag tror inte det. Nej, okej. Har du sett Guardians of the Galaxy? Tvåan? Nej, det har jag inte gjort. Oh, okej. Okay. Då kan vi inte dra den. Jävlar, vilken rulle dock. Jag får se den. Jag visste inte ens att den hade börjat gått. Det är ju ett tag sedan den började gå. Jag såg den förra helgen. Även jag, alltså, jag är så jäkla dålig på filmer och grejer. Jag har blivit bättre nu det senaste året här med att bara ta sig till bion. Det är ju inte dyrt heller jämfört med andra grejer man kan göra. Nej. Det är ju 120 spänn. Plus godis då. För det är man tydligen alltid tvungen att köpa när man ser på film av någon anledning. Ja, men det är lite, ja. Och så liksom bara se de filmerna man vill se istället för. Ja, jag vet inte fan vad det var med mig innan men. Det är så lätt och speciellt för dig är det ju jättelätt. Du har ju 5 minuters promenad dit. Eller ja, 5 minuter, det är ju bara. Nej, inte ens det. Jag kan bara lägga mig på backen och rulla dit. Ja. För du har ju ingen excuse att inte gå och se film varenda dag liksom. Nej, jag vet, men det är så här. Jag vet inte. Jag är sugen på Alien. Covenant. Jo, Den nu tycker jag låter sett. väldigt intressant. Ja, jag har dock typ bara sett de två första Alien. Och de var jättegamla. Och jätte. Jättetråkiga. Men den första blev lite långtråkig. Jag såg den med en kompis och vi satt där. Jag förstår grejen då. Jo. Men den åldras inte på samma sätt. Nej, precis. Men det jag förstår vad du menar. Men du, jag såg Life. Life på Du bio. låter som ett protein shake. Sant. Det gör det. Men grejen är den, eller det är som Alien ungefär. Och av den filmen så fick jag verkligen känslan som man måste haft när man gick och såg Alien för första gången.
För det var så här. Du vet när det är en sån här film och du vet att så fort det har varit bra för länge så kommer det då dåligt. Och du bara sitter där och så är du så här helt spänd för du vet inte när det kommer. Och så här, inte där heller. Och så kommer det och så är det bara, ah. Jag har ju lyckats hålla mig borta till så stor grad som möjligt från sådana filmer eftersom att de ofta infaller under kategorin skräckfilm. Absolut, men det här är inte riktigt skräck. Det här är mer, Nej. alltså, ja men en alien. Alltså man vet ju att det inte är sant och man kommer inte få liksom så här. Ja, just det. För när jag kollar på spökfilmer så det är ju inte sant, men det blir ju läskigt. Ja, precis. Nej, men man vet ju att det inte är sant. Men samma sak, jag hatar filmer som har dockor med. För då tänker jag att det är en Jag kunde inte docka sova på en överallt. vecka efter att ha kollat på YouTube. Haunted Dolls Caught On Camera. Det är nog något av det läskigaste jag har sett. Men man vet ju att det inte är sant, men det är ändå så här. Och vissa av dem känns jävligt sanna alltså. Ja men Helvete. alltså, ah. Jag vet inte, men om man kollar på dem så känns det i alla fall reaktionerna på så att man skulle låta sina barn med det. Jag menar, så jag kolla inte på den videon. Top 10 Haunted Dolls Caught On Camera. Alltså, fy fan. Vi får sätta in den som en länk i Nej, gör inte beskrivningen. det. Jo Ingen då. ska se den. Vi ska flagga den. Ta bort det. Det ska inte... Ingen ska behöva se det. Nej men alltså jag tror att det är lite olika för vissa är ju så här. Vissa tänker ju bara, men det där är inte sant. Eller vissa tänker inte på det. Så... Men jag tror både du och jag är så här som. Men i alla fall om jag är så här ensam och grejer och så börjar jag tänka att det kanske är någon som så här ser på mig grejer så blir jag väldigt, väldigt så här obehagad. Jo, jag känner igen det. Ja, men det är samma, det är döden att försöka sova när du har lite energi och man har så jävla mycket tid att tänka. Ja. Det är inte bra. Även om du kan ligga i 2 timmar och tänka på bra grejer, till slut kommer du in på de Ja, för de där. läskiga grejerna du har sett någonstans. Då kommer det tillbaka. Jag vet ju om att jag lätt hamnar där, det är därför jag håller mig borta från skräck och så. Men helt plötsligt så sitter man, när man kollar på YouTube alldeles för länge och du liksom bara kommer in i rekommenderar grejer, du gräver dig djupare och djupare ner och till slut ser du något läskigt. Inne på kanaler du inte ens hade en aning om att du någonsin skulle finna intresse i. Till en Biscuit Biscuit Channel. hit man kommer till slut. Ja, man kan ju hoppas i alla fall. Efter att ha kollat på det du gillar, kolla på, jag vet inte vad, typ så här, alla de här prank-videosarna. Efter att ha kollat på alla top 10 facts, läskiga videos, hur man pratar med kameler, då hamnar du här. Precis Välkommen. efter att prata med kameler. Om Ja. du, det är svåridentifierad skala det här, Så men det kommer är ni in på precis där vi rekommenderat där. är. Det är precis där vi är på den här skalan som är lite jättesuddig är den. Men precis efter pratar med kameler kommer Team Biscuit. Men det är den här rekommenderade på höger sida. Ja. Där ligger våra videos. När du vet att du har dålig historik när du pratar med kameler kommer det upp på din rekommenderad lista. Men det är ännu värre när Team Biscuit kommer upp i den rekommenderade listan. Då ska du bara radera kontot och göra ett nytt. Få fräscht. Bara fräscha upp din YouTube-historik. Men det är ju grejen. För de där videosen ligger ju kvar i 2 veckor. Alla de här rekommenderade. Så det är ju skitjobbigt om du råkar kolla på en video eller om du kollar på en video som är konstig. Men det är samma som om din vän ska visa en video och sen får du massa Åh. rekommendationer för det. Och så säger jag har ingenting att göra med det här. Nej men min kompis startade Pokémon-låten. Och jag orkar inte, alltså 2 veckor straight med bara massa så här Pokémon-grejer när de analyserar varenda litet avsnitt.
Och jag fattar inte, jag vill bara se på mina Du som är videos. ensambarn förstår inte det här med att syrran kan låna Spotify. Va? Kan de? Ja, eftersom att du har dator utan lösenord på så kan de ibland gå in och lyssna på One Direction. Oh. Sen så ser alla dina kompisar och det att du har lyssnat på One Direction. Det samtalet är intressant. Nej, men det var min syster. Sure. Sure. Vi tror dig. Precis. Men det var det! Ja. Okej, Nej, Mattias. men du, alltså, men det är ju samma sak när man är när man är på toa i skolan. Och det luktar så jävla skit. Men du måste verkligen då, så kommer du ut där så är det massa andra och man bara du, alltså det var inte jag, och de bara yeah, sure, Där har whatever you vi say. skillnaden mellan dig och mig. Jag skulle ta på mig äran och säga: hörni gubbar, gå inte in där nu alltså. Yeah, goodbye. Skillnaden mellan att gå i nian och gå i el, tror jag. Här handlar det om att ta åt sig äran. Det gör det inte här. Jag får lära mig från dig. Ja. Har du något att fortsätta med? Eftersom att du inte har sett, hur länge har jag varit uppehåll? Vad för filmer har du sett senast? Om du har varit, för jag har varit rätt flitig det senaste med. Men jag har inte riktigt varit det. Jag har sett Ghost in the Shell. Ja, den med Scarlett Johansson och det. Precis. Den som är baserad på en anime. Den var bra. Men jag vet inte, alltså, eller jag tyckte den var väldigt bra i början. Men jag gillade inte riktigt slutet. Och det var inte för att det var så här. Oj, någon dog eller något sånt. Du vet, för slutet är lite för mycket bara action, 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 om man säger så. Okej. Jag Och vet inte, det jag vet inte. funkar inte i den filmen, för jag såg ju som alla klagar på Fast and Furious, men det är för att man tar fel approach till det som jag var så gott. Han bara, ja, men det är ju bara så och så. Ja, men det är det som är meningen med filmen. Det ska vara pang, pang, bilar och brudar. Det är hela konceptet. Och sen klagar folk på att det är det. Men det är ju det, exakt det ska vara. Jo, visst, men det blir så här. Även vissa filmer tycker jag blir för mycket. Eller i början av filmen så var det så här. Det var lite så här, lite thriller, lite spännande, lite läskigt. Det var något så här typ som ett mysterium, men det var ändå bra med action och man kunde se hur den här världen som det utspelar sig i fungerar. Men slutet blev bara något så här påhopp att låt oss skjuta lite och trycka in pistoler och robotar och grejer. Och så slutar det med att man bara hör lite typ så här visa ord när den här personen pratar till publiken och så är det bara roll the credits. Och jag vet inte, det känns så här. Vad hände med filmen? Ja, Vad? det tog en U-sväng mitt Ja, i alltihop. det kändes lite så. Och jag tycker att det är så här. Det är klart att det ska ju finnas lite action i en film, annars blir det ju inte intressant. Alltså det ska ju vara Nej, det någonting gör som ofta så. händer. Men det finns en gräns då man känner bara. Varför? Nej, jag vet inte. Så den har jag sett. Och jag tyckte den var bra. Det måste jag säga. Men. Ja, den får godkänt. Ja, absolut. Och sen så såg jag Get Out.
Ja, fy fan, den ska jag inte se. Jag har sett reklamen för det. Jo, men se det. Alltså det är en thriller, men den är inte läskig. Men Du, det vet du hur många som har sagt det om filmer till mig? är... Men Nej, det är men... lugnt, den är inte läskig. Jo, nej men alltså, nej men det här är ingen... Jo, Men det är ingen det var horror, läskigt. det är ingen horror. Utan det är liksom, det är en thriller bara. Och du blir mest obehagad. Varför vill man ha den känslan? För att den... Det är en... Alltså... Om man lyckas göra en film som gör folk obehagad, då är det en väldigt bra film eftersom att du kan få någon att känna någon väldigt stark känsla. Jo, jag förstår det, men jag som konsument, jag vill inte gå runt och känna obehag, därför har jag hållit mig Nej men, och sen så, borta. Jag är mer. det är så spännande, det är det. Ja. Sen så tror jag att Get Out är en sån här film som många kommer bara se för att de är, för att de, alltså reklam på YouTube och många tror jag bara kommer se för att om man läser om den så här är liksom, jag vet inte, den låter inte så bra. Jag tror många går in med den, in till den med att det ska vara någon humor. Har jag hört många sagt. Och jag vet inte riktigt, jag... Jag tycker inte den ger jättemycket intention till att det ska vara en humorfilm. Nej, det tycker inte jag heller, men jag har haft många kompisar som har sagt att, så här, frågat vad det handlar om. Och så har frågat om det är en humor. Och jag bara, nej, inte riktigt. Men jag tycker faktiskt att du borde se den. Och om inte den släpps så får väl vi se den. För det... Ja. Alltså, jag har en kompis som gick och såg den och han sa att den var bra i alla fall. Sen sa han inte så mycket mer, men. Nej, men den, jag gillar den. Det var bra slut och det var bra liksom. Jag gillar den. Det var en bra film. Men mer än så har jag inte riktigt sett på filmer på senaste tiden. Det är såklart Nej. Netflix och sånt, men det räknas väl inte riktigt. Nej, det kanske inte gör. Nej, men det är mer serier och sånt man kollar på. Oj, jävlar vad stand-up jag har sett på Netflix alltså. Jag har varit inne i en period där jag har sett ungefär en special om dagen innan jag går och lägger mig. Åh, jävlar vad jag har sett comedy alltså. Jag vet inte vart jag ville komma med det. Men jävlar vad jag har sett stand-up. Det är bara att vi ska veta av att du har sett på det. Ja, så det tar ju aldrig slut heller. Jag Nej. älskar det. Det tar liksom aldrig slut. Ja. Ja, jo. Ja. Det var ju den grej att säga. Ja. Vill du hacka lite på EA eller vad brukar vi hitta på vid det här tillfället? Oh, it's that time of the year again. Ah, gud. Jag tycker vi kan försöka skippa det. Vi kan försöka skjuta upp Aha, det så länge som... för jag börjar få tanken på Star Wars Battlefront 2 igen Ja, på G. precis. Vi väntar med det. För vi kommer komma till det snart ändå. Okej. Tänker jag. Så Vad vill du vi gärna? väntar med det. Vad vill du ta innan nästa? Är det några spel du känner så här hypad för? Jag känner mig hypad för. Eller ja, att de Just ska liksom komma nu. ut och släppa sig. Men det jag känner mig mest hypad för ska komma ut är Project Scorpio. Ja. Vilket jag har planerat att köpa till jul. Fancy. Jag hoppas verkligen Xbox gör rätt då jag kollar på statistiken och de har sålt dubbelt så många PlayStation 4 som Xbox One. Vilket gör mig lite, det får mig att få en lite dålig känsla i magen. För att jag är en sån Xbox fanboy. Nej, så jag hoppas verkligen att Project Scorpio ska ge oss det lyftet vi behöver för att kunna få
mer argument igen mot de här PlayStation-fantasterna. Ja, För okej. det känns som att det enda jag kan säga nu, ja men vi har Halo och Forza. Fast jag menar, Halo är inte riktigt ett argument längre, känns det som. Det var. Och nu i så fall blir det Forza. Ja, Ja. precis. När det är det enda vi har. Ja, men då är det nog fel. Annars går vi jämnt ut och när det gäller exklusiva titlar så vinner väl PlayStation för de har rätt många mer och det kollar jag på mätningar att det är det som har gjort att de har sålt många mer. Jo, precis. Men de har ju många så här datorspel. Känns det som. Tycker du inte? Att det är många datorspel som är för liksom PC och PlayStation. Ja, kanske det. Jag tänkte mer Infamous och Ja, jo, massa ja men andra sådana sådana där saker. med single player-grejer också har de väl. Ja, precis. Mycket mer. Du, alltså, åh, herregud. Jag såg på någon så här top 10 free games. Och då var det för alla konsoler, PC, Xbox, allt sånt. Och då är det typ så här tre stycken titlar som jag bara wow, what the fuck, jag vill spela de här. Och då hade de ju alla så här Games with Gold och PlayStation har ju någon liknande sån där och du vet. Och jag bara såg och så bara oh my god, de här spelen verkar så nice. Men alla tre var för PlayStation. Så kommer, det är bara en Xbox-titel med. Och då var det en jävla Golf Simulator 2017. Och jag bara, varför? Varför? Varför är det det här vi har? Ja, Varför? Vi måste få tillbaka Viva Piñata alltså. Herrejävlar. vad? Åh, men alltså jag saknar så. Det är en sån titel man vill ha tillbaka för det finns alldeles för många versioner av kod ute. Ja, nej men alltså jag vill ha sån här. Jag gillade verkligen när Microsoft gjorde sina, eller inte Microsoft men, Vad var det de hette? Rare hette de va? ja precis, de hette något sånt. Men när det kom sådana här one-off titlar typ, nu finns det ju flera Viva Piñata-spel, det finns ju typ tre stycken Ja, för det blev rätt successfull först. men jag menar jag gillade lite när det kom ut sådana där Ja. one-time-grejer liksom som bara, Och det wow. lär det, vad heter det, PlayStation håller på med också. Jo, precis. Men Xbox har lite tappat det. Nu är det bara de här, åh, ett nytt Forza-spel och ett nytt Halo. Det är liksom. Jo, det säljer ju men ändå. Det är ju inget exklusivt för det kan du ju nästan ändå spela på PlayStation. Det är ju att du plockar upp ett Need for Speed som inte är lika bra som Forza. Det vill jag ha väldigt clear statement. Need Det for kan jag Speed hålla har med om. ingenting på Forza. Alltså, jo. Forza, eller nej, Forza. Need for Speed Underground 2. Good game, good game. Men det senaste, det är från 2015 där. Vad Jaha, heter nej, det? fy fan. 20, 20 bilar totalt typ i hela spelet. Ja, 20. nej, men det är inte att, det är inte att kolla på. Det har ingenting på Forza. Men ändå, de har en liknande titel. Halo. Det har kommit alldeles för nära COD. Då slår de nästan ut varandra. Nej men alltså det känns som att, jag vet inte, jag tror att Xbox kommer, jag tror de säljer bra på de här serierna som de håller på. Jo. Men jag tror inte att det kommer vara så, jag tror inte de kommer tjäna på det in the long run, om man säger så. Nej. För om man kollar på liksom, alltså man brukar ju säga, i alla fall vad jag har hört mycket är ju att 360, Xbox 360 är den bästa konsolen liksom. Ja, det. Och det kan jag lite hålla med om. Jag skulle säga att det var liksom, om man kollar på när den släpptes och hur, vilka spel och så skulle jag säga att 360 är liksom. Och så i början där är att nästan starta av den med Halo 3 liksom. Ja, precis. Något av de odödligaste spelarna som finns liksom. Ja precis, och då, men då känns det här, 360 började bra och den, det fortsatte med bra spel liksom. Men så kollar jag på liksom One och det,
Det har bara inte lika intressanta spel. Och det är bara... Nej, det är ju mest tecken eller vad man ska säga. Ja. Att det bara blev en uppgradering eftersom att 360 blev så pass gammal. Ja, precis. Och så känns det som att egentligen det största framsteget för One skulle jag säga att den fick backward Ja, compatibility. faktiskt. Det är lite den stora grejen att du nu kan spela dina gamla spel. Ja, precis. Och då är det så här, men va? Det är ju bra på ett sätt. Kraften och nostalgin ska användas för att sälja. Absolut, men jag tycker inte att det borde vara den enda fördelen, alltså eller den enda som One Nej. har liksom. Det känns så här. För det är mest det jag spelar på min One. Jag spelar Skate 3, Halo Reach. Ja men alltså sådana spel som bara är så här till 360 och så startar jag dem på One istället. För att jag kan. Ja, precis. Den låter lite mindre. Ja, precis. Den låter lite mindre än min originella 360. Och sen mår inte min 360 så bra. Du har ju sett den, locket är Ja, av. Jag just får det. inte tillbaka den på rätt sätt. Och får jag tillbaka den kommer jag aldrig kunna ta den igen. Den har Ja. sönder grejer. Men det blir ju att man startar den, för det är ju inte alla spel som har kommit med backwards. Till exempel typ FIFA Street och sånt. Då måste jag Nej. ju... Jag spelar fortfarande det, jag fattar inte. EA, om ni lyssnar, gör ett nytt FIFA Street. Jo, Ett men... riktigt den här gången, för det förra kändes genom hela spelet. Det här är jätteruschat, så som EA brukar göra. Nej men jag spelade ju det förra helgen. Satt jag och spelade. Med min kusin. Min andra kusin. Här jag blev lite, vad har jag gjort nu? Utan att jag vet om honom. Så, ja, nej. Men, och jag skulle säga att FIFA Street är egentligen det roligaste FIFA-spelet enligt mig. Jo, för då, det lockar alla mer folk som är inte fotbollsinsatta. Ja, Lockar alla precis. FIFA Street mer. Men det är lite så här, de vanliga FIFA-spelarna, alltså jag är inte insatt i fotboll det, så jag tycker inte att det är Nej. intressant om fel person spelar, eller alltså om någon person spelar i fel lag. Eller sådana grejer, eller att de ser konstigt ut, de är för unga, de spelar för dåligt eller så. Jag bryr mig liksom inte om det. Vad jag tycker är intressant är ju mer själva till gameplay. Jo, hur Aspect. det spelar. Hur... Precis. Och då tycker jag att FIFA Street är mycket roligare för det är liksom, det är mindre, det är mer kompakt, det är snabbare. I FIFA, ja, de andra FIFA-spelen så är det Jo, bara det är så lite här. mer taktik. Ja, precis. Hur... För det märker man verkligen att när du kör online att det handlar ju mest om hur du kan justera din taktik så fort som möjligt för att bryta ner din motståndare. Att komma på i tid. Oj, den här taktiken funkar inte. Jag måste nog försöka ta mig runt honom på ett annat sätt. Det fungerar ju på ett helt annat sätt än vad det gör på FIFA Street. Så. Jo, Det är precis. mycket mer avslappnat när man kommer från den ena till den andra där. Ja, och där känns det också så här. Det blir många mål. Ja, I det det andra ju. så är det ju mer, det är mer taktiskt. Och jag förstår folk som spelar mycket FIFA kan tycka att det är väldigt roligt. För då är det så Ja, här. precis. Det är en lång kamp och sen till slut får man in ett mål. Och så känns det här Det är ju mer riktigt bra. competitive, eller vad man ska säga. Ja, precis. Men jag känner, eftersom att jag inte gillar fotboll så mycket och spelar inte FIFA, så känns det bara långtråkigt. Och Ja. om det inte har hänt någonting på länge så börjar jag bara lalla runt liksom och bara börja försöka tackla motståndaren och grejer. Alltså så här. Ja. Jag vet inte, alltså. En del av den kritiken folk ger mot fotboll överhuvudtaget, sådana som inte är inne i det, att det är alldeles för långt tråkigt, det händer ingenting, det blir högst 3 mål per match. Jag vet inte riktigt hur man ska förklara det för någon som inte gillar fotboll, hur själva charmen med det, som är det taktiska. Men det är väl någonting man lite får. Antingen så gillar du eller så gillar du det inte. Är det väl lite Jo, precis. Ja, men aspekt. nej, det är svårt det. Ja, men då är FIFA Street ett bra komplement. Kanske en inkörsport eller bara att det stannar där. Det är ju bra vilket som liksom.
Därför tror jag jag skulle få en bra vinning av att göra ett nytt. Och ett som de kanske lägger lite tid på också. För det känns som att de inte gjorde med det senaste. Det saknar många features som jag tycker de borde ha haft. Som att man skulle kunna byta lag på spelare lite. Du hade det här, inte bara det här fixerade. Att du kunde ha flera modes där. World Tour heter ju det modet där du gör ett eget lag och tävlar i cuper och sånt. Men du kunde ju bara ha en igång per, vad ska man säga, spardevice per minneskort du hade och hårddisk isatt i din Xbox, för man fick ju välja vilket storage. Och då fick man ju börja om du valde ett storage du inte hade spelat på innan. Men varför kan jag inte ha fler? Om jag vill göra en som jag spelar med mina kompisar, en där jag spelar själv, en med den kompisen. För så är det ju på det vanliga FIFA, att ibland startar man ett så kallat karriärläge där du är tränare då. Och så har du den tillsammans med din kompis. Jo, precis. Och nej, man vill ju ha några man kan lalla runt lite på och några man vill köra superseriöst. Jo. Men så är det ju i alla spel, alltså. Eller alla spel som är... gud, jag vet inte hur jag ska förklara det. Men alla spel som pågår under längre tid, liksom. Jo, precis. Det är ju samma sak i... Vi tar Prison Architect. Där har du Ja. ju fängelsen du verkligen försöker få så bra som möjligt. Ja, och en som du bara är. Försöker... Ja, precis. Någon som är... Något fängelse som är överkontrollerat och något som är så här... slappt och bara trycker in massa poliser med vapen liksom för att hålla fångarna inne och så hoppas du på att det blir lite roligt liksom. Och ändå du bara ger en stor mansion till en gubbe liksom. Såg du min jag gjorde? Jo, jag Vis. gjorde det. Ja, det var så Jävla bra. lyxsvit istället. Men det Ett värsta var fängelse. att det fängelset gick runt. Va? Ja, det gick runt, alltså. Ja, men du hade ju inte fängelse, du drev ju hotell. Ja, men det gick ju plus. Och ändå hade jag liksom security chief och grejer. Det var aldrig lockdowns, det var free time hela tiden förutom liksom lunch 3 gånger om dagen, 2 stycken kockar till en kille. Och det liksom, det gick runt. Jag fattar inte. Ja. Det är nice ändå. Ja. Ja, jo, ja. Nu har vi 40 min, va? Ja, jo, typ. 40 Så min. om du vill börja runda av så. Ja. Eller om du har något mer du vill ta upp. Nej, EA borde lära sig hur man gör FIFA-spel bättre. Ja, jag lär er. Lyssna och lär. Har vi något? Här har du vad vi tycker att ni ska göra. Ta feedbacken. Egentligen, alltså det här, vi borde bara byta namn till typ såhär EA Feedback. Ja, För jo. jag tror inte vi har haft ett enda avsnitt där vi inte har snackat om EA. Nej, jag tror inte heller. Plus att EA borde börja såhär göra ont i mina öron och jag gillar inte att säga ordet längre. Eller så har sagt det för mycket så det blir såhär... Antingen så blir det vår grej eller vår sak som vi borde dra ner på något utav det. Ja. Det är lite så här, det är lite gamble. Ja, vi får se Either hur. our winning concept or our doom. Ja. Det är bra. Ja. Men ska vi säga så? Ja. Då hörs vi. Och så får vi se, eller så får vi prata mera med de här fantastiska personerna som inte talar på våra videos Ja, just det. nästa dag. Som förhoppningsvis inte har ett lika stort break. Ja, vi ska försöka inte ha ett par månader på Ja, länge. På ett par månader. nej. Let's make that a team Biscuit promise. Ja. Ah, ja, men vi hörs. Ja, ha det gött. Hej.